Excuse me. Yes? Where is Birgitta? Is it your first time here? Yes. Okay, welcome to us. You will find Birgitta if you go through the door and over the yard. Do you have your books yet? No, I don't know. Ah, now I know. You must be Mr. Adnan. Welcome, my name is Per. Who did you know? Birgitta told me that you would show up. Wait a second and I get the books for you. I hope you like it here with us. So here you go. Thank you very much. Thanks. You are very kind. Okay, thank you. Goodbye. Goodbye. Det är viktigt att ni kommer ihåg att innan ni börjar på det här så måste ni skriva klart rapporten om förra veckans avsnitt. Förstår alla? Ja. Jag var sjuk. Jo, det vet jag. Men du fick ju läxan hem till dig. Har du läst det? Jag tror det. Men du kan inte tro det. Antingen så har du läst det eller så har du inte läst det. Är det någon som har läst? Ja, Adnan, jag förstår att du inte har läst det. Men ni andra, ni måste läsa på. Annars så är det ingen idé att vi gör det här. Så en gång till. Vad handlade förra veckans avsnitt om? Ja. Ja. En man och kvinna, de bor granna och träffade ett vettstuga. Bra, då sätter vi igång.